Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Vem är du? Vem är du? Jag är döden. Jag är döden. Vem är du? Vem är du? Döden. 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 Kommer du för att hämta mig? Att hämta mig? Att hämta mig? Att hämta mig? Kommer du för att hämta mig? Att hämta mig? Att hämta mig? Att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Du är beredd? Du är beredd? Du är beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Min kropp är rädd. Inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det? Hur vet du det? Ja. Jag har sett det på målningar och hört i visorna. Jag har sett det på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig? Det är min sak. Det är min sak. Det har du rätt i. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag det matt, förger du mig. Följ mig bortåt vägen, så skiljs vi längre fram. Vi går din väg eller min väg. Huvudsaken är att inte var ta sin väg. Det har du rätt i. Ja.